Hej och välkomna till Västra Stenbys kyrka, del 2. Det ni kommer att få se nu är trädgårdsvaktmästarens jobb och även lite andra folk som jobbar här. Vi vill bara att ni är varmt välkomna hit till Västra Stenbys kyrkan. Det enda ni behöver tänka på är ju att det är coronarestriktioner och ett virus. Så när vi kommer här ber vi alla att hålla 2 meters avstånd. Gärna tvätta händerna och gärna ha på er munskydd för att minska smittspridningen. Vi tackar så jättemycket att ni vill komma hit och så får ni en superbra dag. Amen. Vad jobbar du med? Susanne Hagsten heter jag, är kyrkvaktmästare. Vad gillar du med ditt yrke? Att det är fritt och man får vara ute. Mycket frisk luft. Vad är det bästa med det här yrket också? Vad är det typ bästa som har hänt? Oj. Nej, få vara ute. Flexibelt, man får göra lite olika saker. Känner du dig trygg på ditt jobb? Ja, det tycker jag. Absolut. Hur länge har du varit kyrkvaktmästare? I 10 år. Varför sökte du just hit till kyrkvaktmästare? Jag gick en trädgårdsutbildning i Norrköping och så fick jag jobb här. Så att, ja, de behövde folk så då blev det så. Och du trivs fortfarande med ditt jobb? Ja. Vad du har som uppgift då här på kyrkan? Ja, allt som har med grön yta att göra, ogräs, klippa gräs, klippa häckar, hacka ogräs, trimma. Vad har du gjort nu, Tempen? Nu klättar vi gångarna så det ska bli fint i helgen. Och den där är väl ganska tung, eller va? Ja, den väger en del. Jag vet inte hur mycket den väger, några kilo. Men det är bra motion. Väl, här är det ju bli. Vi tackar för att du vill vara med. Och hoppas att lycka till med gruset. Tack snälla. Ha det bra. Detsamma. Ja men tjena! Hej! Du, vi glömde ställa en fråga till dig. Vad gör du för att göra så här kyrkan till en bättre plats? Oj! Det har jag faktiskt inte tänkt på. Inte? Nej, alltså jag gör så gott jag kan med att få det och ha det så att det ska bli fint på kyrkogården. Ja men det är jättebra. Försöka hålla ordning här och vad gör du till exempel nu då? Du har krattat ett grus. Ja, nu rensar jag ogräs och där borta är det ju rensat och här är det ju inte rensat så nej. Det är hög tid att göra det. Ja, jo det. Men du gör ett bra jobb. Tack så mycket. Tack. Ja. Hej, hej. Hej. Hej! Vad heter du? Jag heter Lukas. Okej, vad jobbar du som? Jag är kyrkvaktmästare. Vad gillar du med kyrkvaktmästaren? Det här kyrkvaktmästjobbet? Ja, det är ett väldigt fritt jobb. Man får vara utomhus och väldigt omväxlande. Okej, hur länge har du varit trädgårdsarbetare? Nu har jag jobbat här, det blir 4:e året nu. 4:e året? Mm. Vad jobbar du med innan då? Innan jobbade jag på ett HVB-hem i Vadstena. Vad var det som gjorde att du valde dig hit? Vad tyckte du är kul med det jobbet?
Alltså jag har ju varit här förut och jobbat säsong. Alltså på somrarna då. Så här lite sommarjobbaktig? Ja, precis. Okej, vad... Och då längtade jag tillbaka, så då sökte jag och fick en tjänst. Och nu jobbar du här 100% eller? Jajamän. Var det... Så här, känner du dig trygg på ditt jobb? Jo, men det tycker jag. Du känner dig trygg och sånt? Mm. Vad gör du för att göra kyrkan till någon bättre plats? Alltså jag försöker ju sköta om och hålla det snyggt så folk ska känna sig välkomna till kyrkogården. All right. Hur är... Men tjena igen. Nej men hej. Tjena, du, vi glömde ställa en fråga förut. Vad var din... hur var första dagen när du kom hit? Just det, det var det. Jo, jag var ju väldigt nervös. Rädd för att göra fel, vet du. Okej. Men nu när man har varit här ett tag så... Nu vet man hur saker och ting ska vara och hur det funkar. Hur många kollegor är det som du har här? Alltså vi är ju två stycken som jobbar... året runt och så har vi två säsonganställda som kommer varje säsong. Jaha. Mm. Vilka, så här, vad tycker du, vad, om någon vill söka sig hit, vad tycker du att den ska ha för kunskaper? Alltså jag hade ju inte jättemycket kunskap om just grön, om att klippa gräs och sånt där då, men så det krävs ju inte jättemycket kunskap så. Men man ska vilja ta i, jobba, inte vara rädd för att skita ner sig. Ja. Typ det. Ja, det är väl det. Hej, hej. Hej. Vad heter du? Maud. Vad jobbar du med? Jag jobbar som församlingspedagog med barn- och ungdomsarbete här ute i kyrkan. Vad tycker du är det bästa med det här jobbet? Det är att träffa människor. Träffa människor, något mer? Nej, men det är att träffa människor, det är det som är det roligaste. Och så tycker jag om att greja lite så här i kyrkan med. Hur länge har du jobbat här? Jättelänge. Hur många år? Här har jag jobbat i 33 år. 33 år? Mm. Och du trivs? Mm. Känner du dig trygg på jobbet? Ja. Jättetrygg? Ja. Hur var din första dag när du kom hit? Din allra första dag, hur kändes det? Ja, då var det nog lite pirrigt. Det är ju så länge sedan. Mm. Ja. Ja, det jag kommer ihåg är att jag började jobba 1 april. Så det var en pojke en gång som sa så här, som frågade hur länge jag hade jobbat. Då sa jag hur länge jag hade jobbat. Då sa han så här att han tyckte det var ett väldigt långt aprilskämt. Alltså? Mm. Jag tror faktiskt att första gången så var det nog i kyrkan i Varv. Där hälsades jag välkommen. Okej. Mm, men då kände jag ingen som satt i bänkarna eller så. Så det kändes lite konstigt. Men nu känner jag ganska många. Vi vet att du har ett kontor också. Mm. Vart vi har på Höga. Mm. Vad brukar du egentligen syssla med där? Alltså, jag är ju inte så jättemycket där. Men jag sitter ju där lite ibland och kollar lite mejl och sånt. Och ringer och så. Mm-hmm. Brukar du vara med exempel på gudstjänster och sånt? Ibland är jag det. Vad tycker du liksom... Vad gör du för att göra kyrkan till en bättre plats? Ja. Jag tycker det är fint nu att kyrkorna är öppna. Även så här på helgerna? Ja, och på vardagarna också. Så att man kan komma hit. För vi har ju inga riktiga gudstjänster än så länge. Fast jag hoppas att vi får ha snart. Ja, juni. Mm. Där tänker jag att man kan öppna kyrkorna. Och så tycker jag att man kan göra kyrkorna fina. Det är fint med ljuserna. Och sen så ska vi ha blommor här nu. Men just nu är det inga blommor för att de kommer imorgon. Vad tycker du om så här värme och sånt? Hur är det att jobba i en kyrka? Vill det ska vara varmt, kallt? Lagom. Lite lagom? Mm. Nu är det ju så att vi inte har värmen på när vi inte har gudstjänster. Men är det ett dop eller en vigsel eller en begravning, då är det värme på. Oh ja. Vi tackar så jättemycket för att du var med i vår video. Så får hoppas att du får en riktigt bra dag. Tack så mycket. Hej då. Nej men hej. Hej. Jag har en liten fråga till dig. Ja. Vad gör du för att göra så här kyrkan till något ännu bättre än vad det redan är idag? Någonting ännu bättre.
Ja, om man tänker sig huset, själva kyrkan som ett hus, ja, så vill jag ju att den ska vara mycket öppen så att folk kan gå in, att man kan gå in och tända ljus. Mm. Och så önskar jag ju att gudstjänsterna kommer igång, men jag vill att kyrkan ska få vara öppen så man kan få gå in där när man önskar och när man vill. Och sen så tänker jag liksom, om man tänker kyrkan, det är ju liksom vi alla som är med i kyrkan, så vill jag ju att det ska också vara öppet och att man ska känna att det är någonstans dit man kan komma. När man möter människor som är i kyrkan och sådana, så ska det kännas bra. Mm. Det låter lite flummigt, men... Ja, det låter jättebra och fint. Ja, det är bra, Albin. Jag vill ju liksom att alla ska hitta till kyrkan, eller att många ska göra det och förstå att det är någonting för dem, att det inte är något konstigt. Det är någonstans man får vara precis som man är. Ja, men det... Även om man är lite lustig som jag, så får man det. Ja, du är ju inte så lustig. Nej, det är snällt. Det finns andra som är lustigare. Ja, det är bra. Nu hittade jag en maskros och den fick jag upp med roten. Det var bra. Oh, ja. Bra. Då så, mina kära vänner, då har vi visat typ hela kyrkogården, hela kyrkan, vårt arkiv, massor med grejer. Den här gången har ni fått följa med när vaktmästarna jobbar i sin egen vardag. Genom den här filmen får ni en unik och inspirerande blick över vad vi gör här på Bonnesbergs pastorat. Vi tackar så hemskt mycket för att ni kollade på den här videon. Så får vi hoppas att ni får en superbra dag. Och kom ihåg att eventuellt följa oss på Instagram, där vi heter Unga Aska. Glöm inte bort att kommentera, prenumerera och likea den här videon, så blir vi superglada. Och så kanske ni vill följa oss på YouTube, där vi heter Bonnesbergs pastorat. Så får ni en fin dag. Hejdå!